God morgon, Siri. Och god morgon till er. Alltså mitt hår ser förjävligt ut, men det är fortfarande blött. För jag bara, igår, jag orkar ju inte. För jag hade sån jävla huvudvärk, så jag bara slängde in det i min sån här sovmössa. Och nu är det helt jätteäckligt. Jag är inte taggad på den här dagen, för idag ska jag städa. Jag hatar att städa, jag gör verkligen det. Det är så jävla tråkigt. Men det behövs, jag ska städa hela lägenheten, så här storstäda. Så jag tänker att vi kör massa speed cleaning. Idag så har jag även börjat på ADHD-medicinen. Jag tog första tabletten idag i morse. Jag har mitt alarm på klockan 7, så jag tog tabletten då och så här somnat om lite, för att jag vill inte gå upp så tidigt. Lät den så här få verka fram tills klockan 8 när mitt alarm ringde igen. Just nu så tar jag bara 18 milligram. Och jag kan säga så här att jag märker ingen som helst skillnad. Alltså, inte någonting. Klockan är nu 20:20. Alltså jag tänkte jag ska nog så här, alltså dokumentera på mobilen, för jag tänker att det kanske kan vara bra. Jag sa så här, Elf hade släppt så här nya produkter som typ ser ut som Charlotte Tilbury's så här highlighter, rouge och contour. Och så kollade jag runt lite och så gick jag in på Elfs hemsida och så såg jag att de hade 40% på en hel beställning. Och jag bara, jag ska inte handla, men det är väldigt lockande. Jag ska sätta mig vid datorn och kolla på det bara. Väldigt lockande. Alltså det är så svårt att så här, märker jag kanske skillnad, för jag bara så här glad brukar jag inte vara på morgonen. Och jag hade inte så himla svårt med att gå upp ur sängen idag. Så jag kanske känner av den då. Men sen samtidigt gör jag det. Alltså det är så här. Det är svårt. Placebo, alltså man vet inte. I spend the night on your couch. Why? Then I'll be here tomorrow, thanks, Hannah. Tyvärr, de här grejerna som jag, som var nya, som är så här dupes för Charlotte Tilbury. Tyvärr så var typ alla slutsålda. Det var bara så här jättemörka färger kvar, vilket liksom inte passar mig. Men dock så är det ganska många produkter från Elf som jag har velat testa skitlänge. Typ deras Putty Bronzer, Putty Blush. Deras sån här Halo Glow, den är ju också en dupe för Charlotte Tilbury. Det var ju liksom 40%, så det blir skitbilligt. Plus att det är deras, alltså de har ju typ en amerikansk sida, men man kan handla så att det kommer till Sverige. Och det är billigare än på Lyko. Plus typ Elf har någon sån här nordisk sida och där är det också helt dyrt. Så det var liksom billigt från början och sen så 40% på sen så 40% på det, så blir det skitbilligt. Så jag köpte lite hudvård också. Ett cleansing balm, ett serum och en dagkräm, för att det är saker som snart kommer ta slut av hudvården som jag har här hemma. Så jag tänkte att jag ska testa det, och jag har hört mycket bra om det. Sen så köpte jag Elfs Makeup Mist & Set. Jag älskar det, mitt favorit setting spray. Och de hade i storlek L. Annars kan man bara köpa de här små, typ på Lyko och sånt. De hade storlek L. Jag köpte 5 stycken för 249 kronor. Det är svinbilligt. Och sen så köpte jag några andra små saker. Jag kommer lägga upp det på Instagram i alla fall. Följ mig där om ni inte redan gör det. Men alltså nu måste jag ta tag i städningen, för det är det jag ska göra idag. Då börjar speed cleaningen. We'll be right back.
Alltså den här högen av skit har legat här i månader. Nu ska jag sortera det och lägga tillbaka allting där det ska vara och slänga det som behövs slängas. Alltså vårt sopskåp här är så äckligt. Så det här ska jag liksom djupstäda. I've been feeling so small. Watch the clock ticking off the wall. But tonight I'm letting it go. Spend my coin for show. I'm gonna be myself. Or I could be someone else. No one's stopping me now. I'm gonna skip my breaks. I'm gonna make mistakes. So try not to hold me down, feel alive. Jag tänkte att vi kör lite paus i spikklinningen här. Det kan bli lite tråkigt att bara titta på städning konstant så här. Så jag tänkte att jag skulle tipsa om alltså mina favoritstädprodukter. Som verkligen liksom så här underlättar städningen så himla mycket. Jag tänkte hela tiden innan, det kan inte bli så stor skillnad med vad man använder. Men faktiskt, har man rätt verktyg så går det så mycket snabbare att städa. Och det är de här tre. Men en scrub daddy, alltså, eller nej, detta är en scrub mommy. Scrub daddy är så här hård på båda sidorna. Scrub mommy har en mjuk och en hård. Alltså det går skubba bort allt med den här. Bästa jävla svampen. Kommer aldrig köpa så här vanliga svampar mer. Utan det är bara de här som gäller mitt hem. Sen så har vi två produkter från Pink Stuff. Den här The Pink Stuff Miracle Cleaning Paste. Skitbra. Använder på toan. Använder på köksbänken. Använder i grytor. Alltså man kan rengöra allt med den här. Använder den på spisen. Bästa någonsin. Och sen så har vi The Miracle Multipurpose Cleaner. Den här använder jag ibland på spisen. När jag inte orkar använda den här. Jag använder den på skåp. Alltså överallt. I badrummet. För att torka av toastol. Alltså vaskar. Allt sånt här skitbra. Jag kommer länka alla produkterna nere i beskrivningen. Och jag ska försöka hitta hemsidan med det bästa priset. Så om ni vill köpa dem online. Så att ni kan få det så billigt som möjligt. Jag väntar lite på disken här inne. Så jag kan inte riktigt göra mer i köket. Så jag tänker att jag ska gå vidare till badrummet. Så nu fortsätter vi spikklinningen. Klockan är 12:22 nu, så snart så ringer mitt alarm på att jag ska äta lunch.
Så jag tänker att jag värmer maten och äter. Självklart så ska hon gå på toa precis när jag har rengjort lådan och lagt in i sand. Varenda gång. Popping bottle champagne all night. Running up your mouth like it's all fine. She looking like a... she looking like a... in a skirt tight. 너 뭔데 자꾸 어쩌고 저쩌고 입을 놀리는 거야. 너 혹시나 예쁘다고 질투하는 거야. 그래봤자 화격감은 1도 없을 텐데. 시크하고 유니크한 거 그게 나야. Every day and night 다 나답게 나답게 every day and night 당당하게. 마신은 이 färdig här nu. Så nu tar vi resten av köket. Alltså det här har aldrig hänt innan, att jag liksom har städat alla de här rummen på en och samma gång. Och jag har inte slarvat, utan jag har städat ordentligt. Jag är liksom inte trött. För jag brukar aldrig orka städa så här mycket på en och samma gång, utan jag behöver alltid så här sprida ut det över olika dagar. Alltså jag har aldrig någonsin i mitt liv innan haft en så här effektiv städning någonsin. Ja, köket är klart, badrummet är klart, vardagsrummet är klart. Jag tänkte springa ner och slänga lite sopor nu. Jag har satt det här. En sak som jag verkligen har märkt av idag nu när jag städat, det är att jag liksom, när jag så här plockar undan, jag vet var jag ska lägga sakerna. Och det har aldrig hänt mig innan. Annars är det liksom så här, när jag liksom typ får en kniv i min hand, så kan liksom inte min hjärna koppla att du ska lägga den i knivlådan. Utan då lägger jag bara den i en hög någonstans och så har jag tusentals högar överallt. Som jag bara liksom flyttar omkring i hemmet när de är i vägen. Men nu när jag gick här och plockade undan, så liksom, om jag fick typ ett glas i handen, så vet jag att det ska till köket liksom. Så här, det är mer struktur på sakerna. Jag, istället för också så här skjuta upp på det, för det är jag också jättebra på. Att så här lägga saker högar och tänka jag tar det senare. Nu så kunde jag faktiskt så här, men jag tar det direkt. Istället för att det ligger en bit tapet på golvet och det behöver slängas. Istället för att liksom bara putta undan det och tänka att jag tar det senare, så tog jag upp det och gick och slängde det. Och det är, alltså det är så sjukt. Det är så sjukt att ha. Jag vet inte. Alltså det är så sinnessjukt att så här, för normala människor så är det här normalt. Det är någonting man gör utan att tänka efter.
Ja, alltså jag kan inte förklara det. Det känns bara helt sjukt. Nu så känner jag liksom, jag kan städa i kontoret och sovrummet också. Och det ska jag göra. Aldrig hänt innan. Alltså om jag hade städat så här mycket innan. Jag hade somnat på soffan kan jag säga. Jag hade inte haft någon energi kvar i kroppen. Nu känner jag bara, jag kan ta de rummen också. Och det ska jag göra. Alltså så sjuk känsla. Jag vill typ börja gråta. Den ligger en väldigt trött katt här och sover. Så jag vill inte förstöra för henne. Är du trött, Siri? Jo. Men det jag ska göra här är att lägga in tvätt. Åh, du är så söt. Och sen så ska jag hänga in tvätten här. Så jag väntar tills ikväll. När hon inte ligger och sover. Nu är klockan 2:30. Och nu känner jag lite så här. Alltså det typ har kommit en dåsighet över mig. Det bara så här kom från ingenstans. Jag ska även ta en liten bit kladdkaka. Jag bakade igår ju för Sebbe fyllde år. Nu ska jag ta tag här i sovrummet för Siri har vaknat och springer runt och är pigg nu. Då kör vi lite speed cleaning igen. Nu ska jag kolla på Shameless och virka, så vi ses imorgon. Ny dag! Alltså jag svettas så mycket just nu, så jag tror jag behöver byta tröja. Alltså jag har typ aldrig svettat så här mycket i hela mitt liv. Antar att det är en biverkning. Jag har haft en så bra morgon. Jag gick liksom upp, åt frukost och sen så har jag spelat in lite material till Instagram. Så sjukt att jag bara så här gjorde så mycket på morgonen. Klockan är liksom 11 nu och jag har fått gjort skitmycket. Idag ska jag handla. Lite tråkig situation för att vi skulle ju typ ha fått bilen idag. Mina föräldrar har haft lite så här problem med liksom billeveransen. Så det blir ingen bil idag. Vilket jag hade hoppats på för att jag ska köra och handla och jag ska handla ganska mycket. Så det får bli en till shoppingrunda med cykeln. Men när vi var hos mina föräldrar så fick vi en sån här metallcykelkorg. Så nu har jag ju mer plats. Så inköpslistan är klar och vi ska ju ha kalas för Sebbe imorgon. Så jag tänkte att vi ska bjuda på lite bullar med pålägg och sånt här. Så jag ska köpa lite
grejer till det. Och sen så ska jag ju, jag ska baka en tårta och jag ska baka kolakakor idag. Så lite grejer till tårtan, jag ska göra typ en noblesstårta med jordgubbssylt och chokladmousse. Aldrig testat att ha det i en tårta liksom, så det ska bli spännande. Så det blir lite så här extra grejer eftersom jag ska handla till det. Men jag tror allting kommer få plats på cykeln, annars löser jag det på något sätt. Så här är veckans inköpslista. Det är inte så jättemycket saker om dag för att vi har ganska mycket hemma. Och som jag nämnde innan så har jag ju den här korgen nu, vilket är skitbra. Alltså jag är så rädd för att tappa äggen. Jag ringde Sebbe så han ska komma ner och hjälpa mig för att jag har jättemycket saker. Jag har ju ryggsäck på ryggen, två påsar, korgen. Det är jättetungt. Och jag höll på att ramla typ flera gånger med cykeln för att det var så här jättemycket vikt. Så när jag svängde lite hastigt så vinglade det till. Fisk, ärtor, ägg, noblesse. 10 stycken snabbnudlar, strösocker, en ost, potatis, mjölk, imat, turkisk yoghurt, vispgrädde, 2 stycken kvarg, en med vaniljsmak och en med hallonsmak, jordgubbar till tårtan, marsan. Jag hittade någon sån här tårtmuss, egentligen tänkte jag köpa vanlig chokladmuss, för jag känner inte riktigt att jag har tid att göra liksom egen vaniljkräm och mousse och sånt här. Men jag hittade sån här cake mousse. Så jag tänkte jag ska testa den. Skivade champinjoner, passerad tomat, bostongurka, 2 gurkor, 2 stycken pizza kit. De här var på extra pris. 15 kronor styck. Tofu, pyntgelé till tårtan. Och till sist müsli till Sebbe. Jag fick med mig allting hem förutom läsk. Jag fick inse att det gick inte. Det fick inte plats. Det här som jag köpte nu fick knappt plats. Så fick jag ge upp på läsken. Så får vi köpa det på ICA här. Jag slängde ihop en deg med chokladkolakakor också. Men de får vänta lite för tårtbotten är inte riktigt färdig än. Nu blir det kam. Nu blir det kam. Kam, kam. Kam, kam. Åh, oh, vad skönt. Ja. Visst är det? Kan soja. Ja, vad duktig du är. Oj, vad fin du blir, Siri. Selma! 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 Kommer du med barn nummer 2? Nej, inte ta sönder tröjan, Selma. Duktig! Jätteduktig! Har du varit och knackat? Var hon inte att knacka? Jag hällde upp till henne. Var inne då? Nej, precis. Ja, ah, men du kan ju göra det när de ska kamma, så du kommer inte komma in. Nej, men jag tänkte ju inte kamma dem, och sen Siri blev helt så vill ha godis för att jag öppnade skåpet och de var ju tvungna att kamma dem. Selma är fan helt hög, kolla bara. Är du hög, Selma? Du har mycket kaffegas. Jag la i din sån låda också i vardagsrummet. Ja, ah, verkligen det? Nej. Va? Ska du ha nu? Spring nu inte iväg till kaffegas, utan... Godislöst, då stänker jag inte.
Ja. Jag ser det. Åh jävlar vad bra kattvinter idag. Ja. Det är fest. Tårtan står här nu så den ska få svana 100% innan jag vågar röra den. Jag är lite rädd att misslyckas med den. Typ att den helt ska falla sönder när jag tar ut den ur reformen eller ja. Allt som nu kan hända eller att den inte har blivit ordentligt bakad och liknande. Jag har kolachokladkakorna i ugnen just nu. De ska också bli färdiga. Kanske senare ikväll om tårtan har svalnat och jag kan skära upp den och sånt här. Att jag liksom gör fyllningen och gör färdigt det. Och sätter in i kylskåpet. För det är ganska gott om det får stå och gotta sig liksom så här över natten. Och sen så täcker jag bara den med grädde. Jag ska ju pynta. Och sätta på lite nobless och yoghurtbar. Jag häll kattmynta här i Selmas låda. Nu är hon helt, helt galen. Är det gott? Ja. Knack för hela slanten. Ja. Alltså det här ser ju för jävligt ut när man ser den så här. Men det ser liksom inte ut så där i bakgrunden när jag filmar. Alltså jag är så trött på att det liksom är så himla mörkt i mina TikToks och mina reels och sånt här. För det mesta så är det ju ganska dåligt väder. Mulet och det är ju typ bara så här 4 månader om året det är sol. Så det ser så himla mörkt och grått och trist ut. Så här dagarna när det inte är så väljer jag oftast att inte spela in någonting. För att jag vet att det kommer se så dåligt ut med ljuset. Men nu har jag gjort en bakgrund som liksom är ljus. Så att allting är ljust. För att när man använder så här en ring light så blir det ljus liksom på det motivet som är närmast kameran. Och det blir ju jag och så blir bakgrunden mörk. Men om jag då har lampor i bakgrunden så är liksom bakgrunden ljus också. Så nu har jag den lilla bakgrunden så om det är liksom jävligt tråkigt väder en dag när jag tänkt filma så kan jag ändå filma och behöver liksom inte skjuta upp på det. Så det är skönt att ha liksom. Och sen de dagarna när det är liksom sol så kan jag liksom filma var som. Jag tänkte att jag går över kanterna liksom. Jag är livrädd. Det ser ändå ganska bra ut. Den ska få stå lite till bara. Nu ska jag försöka skära upp tårtan. Jag tänker att jag ska försöka skära den i 3 delar. En. Åh gud, alltså jag är rädd. Okej. Ha! Det där blir skitbra. Nu har jag 3 delar här. Så tänker jag att jag ska göra alla ingredienser som jag ska ha på tårtan. Och så bygger jag ihop den idag. Och så får det stå och gotta sig över natten som jag sa innan. Så att liksom inte tårtbottnarna blir så torra. Så ska den blandas med 2,5 deciliter kall mellanmjölk. Man ska vispa på låg hastighet i 1 minut och sedan hög hastighet i 4 minuter. Jag lägger ner den så här i plastpåse för att jag liksom lättare ska kunna spritsa ut det sen. Så här. Och så ska jag göra marsanen. Fan, jag skulle kanske gjort den här först och låtit den stå för den blir ju varm. Det blir jävligt dumt. Hur många portioner ska vi ha?
Tänker typ 4 portioner kanske. 1, 2, 3, 4. 1, 2, 3. 1, 2, 3. Nu är det dags för jag har låtit masanen, eller masanen, ja det heter det. Jag har låtit den svalna nu. Så vi tar av de här bitarna. Jag tänker yoghurtsylt. Så breder jag ut det lite så här så att jag får ett, oh shit, ett jämnare lager. Sen har vi masankrämen. Lite mer. Fan, vilken dålig sax. Och så ska jag bara försöka reda ut det lite så här. Jag har tittat på folk som bakar tårtor på TikTok. Och de gör typ så här. Och så på med ett lager så här. Så kör vi sylt. Lite mer chokladmousse. Sprider ut det här. Nu vet jag inte riktigt hur jag tänkte här. Jag tänkte att jag hade en del till. Men det har jag inte. Åh gud. Så vi kör masanen på här. Och så på med toppen. Alltså vi har ingen sån här tårtbehållare. Så jag får lägga typ aluminiumfolie ovanpå. Och sen så imorgon så klär jag den med grädde och noblessen och pyntar och jordgubbar. Jag kan slänga in en bild på hur det blir slutresultatet. Jag hoppas verkligen att den blir god. Jag köpte ju jordgubbar till tårtan. Jag trodde bara jag köpte en förpackning för det var det jag tänkte. Jag behövde bara en. Men jag köpte 2. Jag ska snacksa lite på jordgubbarna. Och så har jag även tagit en liten bit av kladdkakan. Så jag tänker jag ska äta jordgubbarna till det. Alltså kladdkaka och jordgubbar är ju svingott. Jordgubbarna var skitgoda. Alltså de brukar ju så här. Jordgubbar som inte är svenska brukar ju inte smaka så mycket. Men de här smakar skitmycket. Jag har hunnit alltså så många avsnitt av Shameless. Alltså jag började kolla på det för några dagar sedan och jag är redan på säsong 3. Alltså jag kollar ju på det samtidigt som jag gör annat. Så fort jag liksom har någonting att göra så kollar jag på det samtidigt. Och jag fick några frågor på Instagram. Om det är värt att se på, om jag tycker det är bra och så här. Och alltså absolut värt att se på. Och liksom så här lätt tittad serie. Det händer mycket och hela tiden nya saker liksom. Och ganska roligt liksom. Så helt klart värt att se på. Men det får vara allt. Jag hoppas att ni har tyckt om att få hänga med 2 dagar nu. Vi ses i nästa vlogg. Hejdå.